1 februari 2014. Radiumhemmet, Karolinska Universitetssjukhuset. Allt motstånd jag hittills känt är borta. Nu är det all in. Den sista tiden är här. Jag förstår och accepterar det. Jag stänger av alla notiser på mail och mobilen. Allt hopp är ute. Det är ett lugn och ett inferno. Men vi är tillsammans. Det är bara nu. Sköterskan kommer in. Hon frågar vad Peter vill ha till frukost. Hon säger att jag också kan beställa. Du bor ju också här, säger hon och lägger handen på min axel. En stund senare kommer hon tillbaka med gröt och mackor och vi äter. Peter somnar om redan innan han har ätit upp. Vid 10:30 kommer Peters föräldrar. Jag går till bussen för att åka hem och hämta kläder. Jag har knappt fått av mig ytterkläderna förrän Peter ringer. Vi skulle äta frukost. Var är du? Säger han med hög röst. Vi åt frukost. Du somnade om. Din familj kom. Jag åkte hem för att hämta kläder, svarar jag snabbt. Jag har precis slängt ut dem. Jag vaknade upp och de satt och stirrade på mig. Det går inte. Det här går inte. Karin, du måste vara här. Du är den enda jag kan bli arg på. Du måste vara här. Det är du och jag. Jag står still. Känslan av otillräcklighet är som ett slag i magen. Jag behöver hämta saker för att bo där på riktigt. Madeleine mötte mig utanför porten och nu hör jag henne fixa kaffe. Tänker att nu är det här. Den här perioden har börjat. Jag har vetat det länge, men aldrig velat tänka så långt fram. Jag vill ju leva med Peter, vill ha barn ihop, leva ihop, utvecklas ihop, bli gamla ihop. Allting är borta. Tankarna kommer snabbt och jag trycker undan dem. Karin, nu är det fokus på Peter, på en bra sista tid. Det känns som jag går sönder inombords. Finns det mirakel? Jag vill tro att det gör det. En dag i taget, Karin. Gör en sak i taget. Madeleine kommer in och ger mig en kopp kaffe med uppskummad mjölk. Jag tar en klunk. Okej, Karin. Nu. Packa väskan. Vad behöver du ha med dig? Tack. Ja, du Karin. Vilken resa du har gjort. Men nu sitter du här med den här boken och alla de här trevliga människorna som du känner de allra flesta, eller hur? Ja. Hur känns det idag? Överväldigad, måste jag säga. Det är helt otroligt att boken finns och är ute och att ha alla er här. Få fira det, helt enkelt. Och få dela med mig av den historien. Mm. För du har levt med den här historien i ett antal år nu. Du har ju håll på med boken och vi har jobbat lite med din föreläsning och sådär också. Ja. Hur känns det liksom? Det är ju en slags förlossning idag. Ja, även om som sagt jag har pratat om det på många sätt i ett par år nu så är det annorlunda med en bok. Den finns ju där alltid. Så att jag är, om jag tappar orden idag så är det helt annorlunda än att stå på en föreläsning. Då pratar jag med er idag. Nyförlöst författare på två sätt, eller hur? Ja, ja, lilla precis. Emil är ute i vagnen med min pappa. Ja. Han kommer sen. Men vi har ju skrivit in i körschemat att Emil kommer tillbaka till partyt, eller hur? Ja. Ja, bra. Det är när det. Bra. Ni kommer få tillfälle att ställa lite frågor till författaren om en stund. Men först kommer faktiskt Martin Hägglund, bror här, att ställa frågor till sin syster här inför plenum. Så varsågod Martin. Ska vi ge honom lite applåd? Tack så mycket. Perioden som boken skildrar börjar egentligen, för er som inte vet, när beskedet kommer att Peter har cancer 2012. Första delen skildrar den perioden från 2012 tills Peter dör 2014. Man kan säga att första delen verkligen handlar om hur man kan hålla ihop tillsammans även när allting rasar samman omkring en. Och så andra delen som handlar om hur man kan försöka överleva själv efteråt. Tiden 2014 och efter. Och det är särskilt gripande för mig att prata med Karin om det här idag för att jag har varit med på den här resan och redan från början så framhöll jag för Karin att det är viktigt att skriva under hela processen, även om man bara skriver sig själv. Jag själv också har skrivit dagbok hela mitt liv och verkligen sådär för att ha den ventilen. Så vi pratade mycket om skrivprocessen redan då, även om det inte fanns en tanke på att det skulle bli en bok alls så pass tidigt. Men sen 2015 när jag fick se allt material som jag skapat så känns det verkligen, det finns verkligen en bok
här. Både för att det är så gripande och medryckande historia, men också för att verkligen det finns ett tonfall som jag tror att även om man inte har ett så närstående som många av oss, som gör att man verkligen dras in, för att hela boken förkroppsligar verkligen vad det innebär att ta livet på absolut allvar. Och varje gång jag läser om den så det är inte bara för att det är smärtsamt att minnas de här sakerna också, men det är också väldigt uppfordrande för att man då, det väcker frågan in själv också, men vad håller jag på med mitt eget liv? Och vad innebär det att faktiskt vara närvarande i allt som sker på det här sättet som boken gestaltar? Och där vill jag ju bara flika in som sagt, det här skrivandet började ju inte för att någon annan skulle läsa, utan det handlade ju bara om att skriva av mig, skriva av mina tankar, mina känslor. Och en viktig del i den här processen har ju varit för mig att hålla mig sant till det materialet. Så att mycket är råmaterial som är skrivet i stunden, material jag aldrig hela mitt liv skulle kunna skriva idag. Men där blir också skillnaden till att där och då så skulle jag inte heller kunna låta någon annan läsa det. Att hitta det där avståndet, när kan jag dela med mig av någonting på ett bra sätt, och hela tiden försöka, det har varit min deal med mig själv i den här boken, även om jag behövt omarbeta text och försöka göra det förståeligt för någon annan att läsa det, att hålla mig sann till det jag faktiskt upplevde där och då. För det jag själv ville läsa handlade ju, jag sökte och sökte och sökte efter böcker där jag fick känna igen mig. För att en del i att inte må bra är att man kan känna sig väldigt isolerad, väldigt ensam, att livet är orättvist, att det här drabbar mig, min annan. Och sökte efter ljus och lykta efter de här historierna. Och när jag hittade dem, var det några som såg Skavlan igår? Joyce Carol Oates var där. Det har ju varit en av mina favoritförfattare i många år, innan det här också. Men hennes bok, Änkans dagbok, var ju en sån som gick rakt in i hjärtat. Och äntligen fick jag känna att här, jag är inte ensam. Någon annan har beskrivit den här historien också. Och även om jag har velat i den här processen, ska man lämna ut sig på det här sättet, så är den drivande kraften hela tiden att få bidra med det som jag fick av andra som har orkat hålla sig sant till den verkliga upplevelsen och dela med sig av det, även om man kan fundera på om det är en bra idé eller inte. Så det är huvudmotiveringen, om vi bara pratar om liksom vad som drev processen till att förvandla liksom väldigt personligt material till en bok som vars värde och relevans liksom, ja, för du läste ju faktiskt först min dagbok. Precis. Och det är mycket har hänt sedan dess. Det är verkligen inte första dagboken. Jag har verkligen omarbetat, för det var viktigt att behålla också den här roa känslan, direkta tilltal. Ja. Men som du kan prata lite grann om bara motiveringen bakom den processen. Till att, ja, men som sagt, jag hade ju skrivit extremt mycket första året på sista tiden Peter levde, bara för att sortera i mitt eget huvud. Sen började det väl födas någon idé, ska jag göra något av det här? För samtidigt så läste jag ju så här maniskt och sökte böcker. Liksom. Det finns till och med en bok som heter Widows Wear Stilettos av en amerikansk kvinna. Då ser man så här, det finns inte så jättemycket böcker på det här temat. Jag hade väl lite det i bakhuvudet och så bad jag Martin att printa ut allting jag hade skrivit. För att jag hade ingen printer. Och sen så får jag ett mejl av Martin där jag blev väldigt berörd och att han sa, men jag började läsa. Det kanske inte var meningen, det är din dagbok så. Men jag fortsatte och jag tror, som du sa, att det finns någonting. Och det där också, att få stöd i en sån process är ju väldigt viktigt. Liksom. Så man kan också säga att om boken, alltså, första delen verkligen är mitt i allting som sker. Och andra delen då är liksom sorgprocessen, men sen finns det också ett efterord som pratar mer om från ett vidrinkligt perspektiv. Så att man kan säga att vi kan komma till det med ett ögonblick, men boken verkligen, på det sättet kan man säga att den har tre aspekter egentligen. Liksom det här skilja liksom, hela sjukdomsprocessen på ett levande sätt, och sen så sorgprocessen på ett så ärligt sätt som möjligt. Ja. Och sen liksom övergripande reflektioner som kommer ibland. Ja. Och där det blir just den här som jag var inne på lite förut, det här kring att liksom vara sårbar och visa sina känslor och möta det. Det är ju först, som jag ser i alla fall, en process som man har med sig själv. Inte att man delar varenda känsla i alla sammanhang hela tiden, det blir gränslöst liksom. Men att vara öppen för den processen inom sig
och sen veta när kan jag dela vad med vem så att jag får det stöd jag behöver i olika perioder. Följa upp en sak. Det är att en sak som vi pratade ganska mycket om i termen kompositionen av boken, Karin jobbar också med de här frågorna om sårbarhet och så på ett liksom, terapeutiskt plan och filosofiskt plan. Men att vad vi kunde i boken att mer gestalta det än att, så att säga, och här är visdomen jag har vunnit, utan snarare så här, gestalta efteråret vägen fram till tre ord, och sen har jag försökt gestalta min historia. Och där fanns det också en väldig drivkraft i att göra den här boken på det sättet, för att jag, och det här är vad jag själv ville bidra med, för det jag själv fick kraft av var ju inte när någon berättade hur de hade bara lyckats med saker i en trestegsmetod, även om man skulle önska att det fanns tre steg och så var man bra igen, utan att faktiskt bara liksom gestalta det jag upplevde där och då för igenkänningen. För någonting som jag kände starkt var ju att jag kände mig ensam i min upplevelse och berättelse, och att då få känna att det fanns andra som upplevt samma saker, och det har varit en viktig drivkraft. Så det är inte tre steg, det är många steg, många dikeskörningar. Ja, många dikeskörningar på vägen. Och en annan passage som jag vill att du skulle läsa, bara för att gestalta det, som heter den andra delen av boken, som just är liksom hur många, även om man har kommit till en period i sorgen, att det fortfarande är många, mycket fram och tillbaka i känslan. Absolut. Det här är när jag har kommit tillbaka till jobbet från andra delen av boken. På vägen ut går jag förbi en spegel. Stannar. Se mig i ögonen. Kanske ser jag ut som förr, är som förr, i andras ögon. Det var skönt att berätta att det inte alltid är så. På kvällen sitter jag framför datorn. Ser texten jag precis skrev i dagboken. Och hjärtat, jag trodde vi hade tid. Trodde vi hade livet, både bakom och framför oss. Trodde att vi skulle leva livet tillsammans. Jag börjar nu sakta förstå vad som inte kommer att bli. Att du inte kommer tillbaka. Att vi inte kommer leva tillsammans. Jag måste återuppstå själv. Men jag har hittat en guldgruva. Ligger på Sankt Eriksgatan 70. Gruvan. Stockholms atletklubb. Avdelning tyngdlyftning. Min fystränare under tävlingskarriären tog med mig dit för ett par veckor sedan. Det är nere i källaren. Slitet och skitigt. Ljust och fyllt med energi. Människor där tränar på allvar. Vill bli bättre på att lyfta tungt. Det ler när jag kommer in, säger kom igen när det är min tur att lyfta. Jag får tips för att bli bättre. Lär känna en ny tränare som ser något positivt i allt. Snor så mycket energi jag kan. Vill inte alltid gå dit, men jag går dit. Det är en guldgruva för mig. Min kropp blir starkare, men framförallt blir min själ lugnare. Mina tankar klarare. 2 dagar senare. Slänger på mig den ljuslilla kappan. Låter den svarta halsduken hänga längs sidorna när jag tar snabba steg ut från konferensanläggningen. Kryssar mellan människor på Vasagatan med blicken riktad rakt fram. Hjärtat slår fort. Snabbt. Känns trångt att andas. Väl på Norr Mälarstrand knäpper jag kappan och virar halsduken om halsen. Känner inte hjärtats hårda slag längre. Blicken riktad snett framför mig. Känner tårarna längs kinderna. Mantrar. Det finns en väg ut, Karin. Du har val och makt i ditt liv. Du behöver inte leva. Det finns en väg ut. Stanna till och sätter mig på en bänk. Titta på vågorna som börjar bli större. Molnen som rör sig allt snabbare. Tar upp mobilen och läser det jag skrev igår. Vi människor har svårt att föreställa oss att vi kommer känna annorlunda. Svårt att förstå att vi inte alltid kommer att känna och uppleva saker som de är idag. Att vi kommer att förändras. Att det runt omkring oss kommer att förändras. Jag vill försöka till årsdagen. Mitt liv blev inte som jag hade tänkt mig. Men det är mitt liv. Påminna mig själv. Jag har ett liv. Så det är ett av många exempel verkligen på de här branta övergångarna mellan väldigt olika typer av känslor och responser på situationen. Och just den processen att äga alla de här känslorna är också då kärnan i det terapeutiska budskapet, kan vi säga. Ja, att det blir det att våga följa med istället för att ha det där motståndet, vilket jag också har haft väldigt, väldigt mycket ett motstånd till. Men
det är ju väldigt lätt att det skapar mer lidande än den akuta smärtan att ta in det där och då. Och det var ju en väldigt stor process för mig också att förstå att sorg är en del av att vara människa, en del av den liksom mänskliga upplevelsen, men som jag inte hade varit i kontakt med på det sättet. Och att då hellre försöka, när det gick, följa med i de rörelserna. Även om jag säger, nu har jag liksom gått vidare, nu klarar jag det här, och sen så ramlar man ner igen. Att pick yourself up och hitta sätt framåt trots att det inte går spikrakt. Mm. Jag tror att som alla vet som har upplevt en älskad persons död och varit mitt i stor sorg, så finns det verkligen, det är nästan outhärdligt, men det är också en djup upplevelse att man står mitt i livets kärna och man står mitt i frågan om vad som är viktigt och varför det är viktigt. Och, och att en viktig del i boken är just att bara så här, att låta oss vistas i den kärnan med både liksom det som verkligen är svårt, men det som också är liksom bejakande i det. Och sen så, och det är verkligen bokens rörelse att inte att låta allt det äga rum, snarare än att liksom, direkt destillera fram hur man hanterar den här situationen. Det är snarare så här, här är hur svårt att hantera den här situationen det är, och hur viktigt det är att dröja i den svårigheten. Ja, och våga vara kvar lite i det. Och där, återigen, vilka man vill dela vad med, vilka skeden. Liksom. Den första tid var jag nästan bara med nära familj och vänner, och när man har det där liksom, man kan få vara hur man är. Liksom. Och våga vistas i det som är svårt. Och där, apropå, nu har det blivit en sån där vanlig fråga med att så här, men om jag liksom alla, hela det här livet, vill jag liksom leva om det med alla detaljer som det är, liksom. Upp och ner och berg- och dalbana, tänka den framåt för att se hur jag vill leva idag. Mm. Mm. Hur mår du idag? Hur jag mår idag? Just precis här och nu så är det lite överväldigande och väldigt häftigt. Så. Generellt i livet så är jag extremt tacksam för att jag mår bra. Ibland så tror jag faktiskt att jag både är gladare och ledsnare, och liksom svängningarna finns ju där, men att jag tar in dem mer. Och extremt tacksam att inte må som jag gjorde då. Att kontrasten har gett någonting. Mm. Jag tror att en sak som bara anknyter det, sen kan vi ta frågor och så. Redan i den här dagboken du skickade mig från början så fanns det ett par rader som jag tror är kärnan i boken på många sätt och i budskapet, och det handlar just om att äga alla känslor, så jag tänkte bara läsa vad Karin skrev då redan i dagboksformen, som där är en insikt som bearbetas på många sätt i boken. Och just det, så här, jag behöver alla mina känslor för att klara det här, sorgen och skratten, jag kan inte stänga av en del, då blir allting avstängt. Och det på många sätt känner man i boken. Perfekt. Tillgång till alla sina känslor, det är viktigt, och det är det du pratar om i din föreläsning också, eller föreläsningar. Vi känner ju till olika mycket om din historia beroende på hur vi känner dig och sådär. Men här berättar du hela historien. Ja. Hur vill du, vad förväntar du dig att läsaren kommer att liksom känna och få med sig sen efteråt? Vad vill du ska hända i oss? Jag tror att nu när jag har fått det avståndet till den här historien på det sättet att det har gått liksom tid och bearbetning, så tänker jag många gånger att det är inte bara min historia, och det är inte bara en historia om sorg, utan det är just det här, det är en mänsklig historia. Det här är det som kan hända oss. Vi kan inte kontrollera allting i livet, utan mer att se här och nu, vad är det, hur ser mitt liv ut? Vilka människor har jag? Hur mår jag? Hur vill jag ha det? Och det här att hur, som Martin också var inne på, hur nära livet blir i de här avgörande skedena. Och den känslan i sig att bära med sig lite mer. Mm. Så din historia blir vår historia och vi lär oss något allihop? Ja, jag har något annat i att det är inte bara jag eller liksom så, utan det är, utan att få bidra med den kraften. Fantastiskt. Jag vet ju då när vi jobbade lite med föreläsningen att du hade en sägning där att du och Peter, ni fick lite kraft att mitt i när det var jobbigt så sa ni, vardag is the shit. Ja. Berätta lite grann var det kom ifrån. Men det kom ganska fort när efter Peter hade fått reda på att han hade cancer, att
dels var Peter själv väldigt övertygad, liksom väldigt tydlig med att han ville inte att hela livet skulle kretsa kring cancer. I och med att han var rakad redan så kunde han ju undvika liksom att det blev en stor fysisk förändring. Och att, så i det där vardagstechit så var det att vi ville liksom fortsätta livet som det var, för vi trivdes väldigt bra i det. Alltså vi hade ju jobb, vi tyckte om och vänner och delade passionen för karate och att mer ta vara på det som är, inte vi insåg snabbt, vi behövde ingen bucket list, utan vi liksom, det här man gör varje dag, att ha lite längre frukost, ta vara på kaffen man har tillsammans, kanske inte vara jätteirriterad om man åker storhandla, kanske börja med fika och snacka lite istället. Alltså det här, alltså man har ju väldigt mycket tid ihop egentligen, och där blev det liksom vardagen is the shit. Mm. Vardag is the shit, alltså det tycker jag vi kan ta med oss allihop. Bokrelease is the shit också, det är riktigt roligt att vara här, eller hur? Och nu har vi någon fråga. Jag har en fråga. Ja, varsågod. Ja. Nej, men jag funderar på den här delen som handlar om, som vi har pratat om, men jag tänker om du vill säga någonting om hur du har resonerat med dig själv kring att lämna ut dig, som du faktiskt gör i någon bemärkelse, att vara så sårbar, känslig, att sitta här och ha en bok som alla vi ska läsa och massa andra som inte ens känner dig kanske kan läsa. Och också Peter som inte kan välja. Mm. Alltså vad är, hur har du resonerat kring det? Får jag bara säga, hörde ni alla där borta? Nej. Nej, ska vi upprepa frågan lite grann? Ja, Ann-Charlotte frågar kring hur jag har tänkt att både lämna ut mig själv i den här historien. Men också, det finns ju alltid människor runt omkring en historia vilka man tar med, och Peter själv kan ju inte välja och så. Och det här har varit en jättestor del av det jag har, när jag har skrivit, att och försökt i första möjliga mån att jag kan lämna ut mig själv. Jag kan inte skriva någon annans historia som har varit nära Peter, hans nära vänner eller hans familj och så vidare. Så att jag har försökt att liksom fokusera på min upplevelse, och då blir det också vissa delar av sjukdomsskedet som man inte tar med för att lämna ut Peter för mycket. Och att den avvägningen, sen är ju andra människor med för att de finns där. Men att försöka hålla det ganska strikt så, därför blir det ju väldigt mycket mitt fokus. Jag försöker inte säga vad någon annan upplever, utan min egen. Mm. Bra. Ser du annorlunda på kärleken idag? Det är svårt att hitta kärlek. Nej, men att... ja, men kanske lite ibland så där att man blir väldigt varse det man har när man inte har det. Så är vi ju som människor. Mm. Att nu kan jag ju se i efterhand att jag är extremt tacksam för att jag fick liksom... Jag och Peter var tillsammans i 11,5 år från jag var 22 till 33. Att jag fick liksom bli vuxen i en trygg relation. Och det var fantastiskt liksom, och kan jag känna en tacksamhet för det. Det kunde jag inte precis då var det ju mer så här, säger någon att jag ska vara tacksam för det här så kommer jag bli jättearg. Men att just det där partnerskapet är ju väldigt häftigt, och det hade jag nog inte fattat förrän man går miste om. Ja. Så hade vi en till fråga här. Hej. Yes. Jag tänker på det som du har gått igenom nu och som alla har i vardagen. Vad har du för rekommendation att tänka? Alla som inte genomlevt det du har gjort och ändå ska ta barnen is the shit. Mm. Jag tänker nog ofta på vad som, alltså de här mötena när man får energi, saker som man känner passion för, där man uppehåller sig med saker som faktiskt ger liksom mening och energi i stunder, utan att man tänker på att det här är bra för det eller det här tjänar jag det här på, utan att fylla livet med de sakerna också för att och liksom ta vara på människorna man vill ha omkring sig. Det är väl, vi vet ju inte riktigt vad som kommer hända. Mm. Där tror jag. Och det är väl det att orka och ta sig tid och lyssna inåt även fast det går fort. Mm. För ekorrhjul känner vi nog alla igen. Det snubblar jag ju självklart in i, precis som alla andra. Ja. Mm. Vad betyder humor under sjukdomsprocessen och den tiden? Liksom, kunde ni skratta mitt i det som var så jobbigt? Konstigt nog hade jag nog lättare med det i min sorg än vad jag hade när Peter var sjuk. Mm. Där hade Peter bättre hjälp, tror jag, av några av sina vänner. För att jag
tyckte det var så fasansfullt jobbigt. Mm. Och hade inte riktigt landat i vad som skulle komma. Nej. Ja, för många blir det ju ett delverktyg i sådana här svåra processer. Men i min egen sorg har jag varit närmare och jag har det mycket mer nu. Nästan på jag har en viss svart humor kring död och sådana saker. Så att man får tänka på i vissa sammanhang så att inte folk hoppar till. Liksom. Mm. Så. För det är absolut ett bra förhållningssätt. Mm. Någon mer fråga nu när vi ändå har kommit igång? Får jag ställa en fråga? Ja, varsågod. Yes. Hej. Var det starkt, har det höjt, skulle jag säga, din smärttröskel det här som har hänt? Har detta höjt Karins smärttröskel i frågan? Gud vilken svår fråga. Jag tror jag är bättre idag på att erkänna när det är ont och ta hjälp. Be om hjälp. Det är jag bättre på. Det var jag jättedålig på förut. Och nu har det kommit in en ny liten kille i ditt liv också, ja. Emil. Hur känns det då? Ja, men det är fantastiskt. Han är ute och rullar med min pappa just nu. Ja, någonstans. Det är han som rullar med pappa alltså. Ja. Inte för... ja, det är han som bestämmer i mitt liv. Ja, okej. Okay. Men det är bra, han var ju tankad och klar precis innan bokreleasen här också. Perfekt, men han kommer in här så vi får träffa honom också. Ja, vad bra, vad härligt. Ytterligare någon fråga sådär innan vi börjar runda av? Du har en fråga, vi har två frågor, bra, du får börja, varsågod. Var det någon gång i bokprocessen som du kände, är jag orkar inte, jag lägger ner? Ja, massa gånger. Vad fick dig att fortsätta? Mm. Ska vi upprepa frågan? Mm. Var det någonting under bokprocessen som du kände att nej, men nu orkar jag inte, det blir för stort projekt, det blir för mycket? Ja, massor av gånger. Det är delvis därför det har tagit en del tid. Liksom, jag började ju jobba med manuset för länge sedan och det har funnits flera versioner. Jag har absolut tvivlat på, apropå det här, att lämna ut mig själv på det sättet. Men det som jag alltid kommer tillbaka till är den där kärnan att jag fick så mycket hjälp av andra som har orkat skriva och det finns inte så mycket i det här. Så jag ville göra klart det, trots alla rädslor liksom. Och vad det kan innebära. Och nu är den officiell, liksom. Den ligger på sajter och grejer börjar säljas. Vad spännande. Ja. Underbart härligt. Hade du en fråga också? Ja, men en tanke när du berättade episoden när du gick ner på normala stand. Och när du var i den fasen så att säga, hade du insikt om att det var liksom acceptans du höll på med? Eller kom den insikten senare? För att jag tänker när man är i något sådär svårt så gör man ju allt för att jobba emot. Man vill ju liksom bort med det där fruktansvärt jobbiga. Liksom förstod du det där och då eller är det en insikt som har kommit senare? Var du i acceptans? Det var det som var frågan när hon gick på normala strand där. Tack för frågan, för acceptans är ett jättesvårt ord och jag hade jättesvårt att förhålla mig till det. Jag gick i terapi och det var först när min psykolog berättade att så här, eller vi hade ett långt samtal och hon bara, acceptans är inte att du trycker på en okej-knapp och tycker att det här är okej att det har hänt. Utan så min första steg till acceptans var att acceptera att jag inte accepterar. Så svårt hade jag med det här. Och sen nästa steg blev att okej, jag kommer förstå att jag kommer aldrig acceptera så här, Peter dog vid ungdomen. Liksom. Men att jag har förstått och accepterat vad det betyder för mig i mitt liv. Att han inte finns. Och det var skillnaden för mig att komma till acceptans. Förstå vad det gör med mitt liv. Sen behöver vi inte trycka på okej-knappen för svåra upplevelser. Så att det här vill jag ha eller något. Men nej, absolut inte. Du har ju fått fantastiskt stöd från väldigt många människor. Din familj, berätta, hur har de stöttat dig? Du har ju Martin här som har, ni har liksom utbytt dagboksanteckningar här. Ja. Se hur långt man kan komma igenom 20-20 dagar. Ja, och jag har faktiskt några utdrag ur Martins dagbok i min bok. Ja. Så, har ni gett varandra tillåtelse? Ja. Det var ingen överraskning som var inne. Självklart min familj och jag och Martin har alltid varit nära vänner och under hela den här processen, både under Peters sjukdom och efteråt. Men också mina närmaste vänner, liksom, att ha människor som man vet står kvar trots hur knäpp eller jobbig eller arg man blir. Så. Jag hade ju någon sån där regel att jag kunde bli väldigt arg, men jag skulle inte bli arg på människor liksom, av fel anledning. För jag vill ju ändå ha människor kvar runt mig. Det är väldigt lätt att liksom, i den där isoleringen att bli väldigt arg istället. Men jag hade ett undantag och det var mina föräldrar. Så att jag är väldigt tacksam för att de finns och står kvar.
Och sist och slutligen handlar om vem du är ju, eller hur? Ja. Hur du har tacklat allting. Hur många av er har sett Karin föreläsa någonstans någon gång? 53%. Ja, men det är i alla fall ganska bra utfall. Och då vet ni, och ni andra som inte vet det då, att när Karin föreläser så berättar hon ju med ett väldigt tungt ämne. En del vet inte ens om när de kommer på föreläsningen vad det ska handla om. Det slår dem rakt i ansiktet. Hjälp, har hon varit med om det här? Men du lyckas ju faktiskt stå där och leverera och befria oss från det här. Hur ska vi reagera kring det här? Även om någon fäller en och annan tår under föreläsningen, så gör du med en sån fantastisk berättarkonst så att det faktiskt landar lite grann så att vi får lyssna till historien. Är det den lättheten i boken också? Kan vi förvänta oss den? Oj, jag vet inte om jag kan svara på det. Nej. Nu tittar jag på min bror istället. Vi pratade om det här igår för att jag var ju självklart lite nervös. Det här är ju det är en annat sätt i bokform. Man kan ju uttrycka sig mer. Man sitter ju inte direkt med människor utan det blir ett avstånd där man kan få. Och jag vet inte om jag ska säga att den är... Jag sa att den var mörkare och tyngre, det tyckte inte Martin, utan den är verklig. Mm. Jag har försökt hålla mig till precis som det var. Och sen i en ganska direkt tonfall. Sen är det upp till er. Och du är ju synnerligen verklig, och du kommer ju sitta verkligen där borta också och signera. Ja. Vad bra, vad härligt. Vi ska säga också, ni har ju sett att vi både filmar och fotar här idag. Det är Daniel Gual som står där, som också har tagit den här fina bilden av Karin på bokomslaget. Kan inte han få en liten sån här varm applåd? Stort tack för att ni kom hit idag. Och jag är så otroligt glad att få dela den här stunden med er. Så bara stort tack. Jag har nästan inga ord i den. Överlevnad. Tack.